Oh, shit! Åh, svårt! Ta det lugnt! Alltså jag kommer att ramla och typ dö. Shit! Har inga skidor. Oh, shit! Jag vet hur man bromsar när jag trycker ut skidorna i spår. Då blir det stopp. Sen ska jag lägga ut den på... Oh shit, vi kommer att dö! Vänta, jag måste få med vanten. Sen ska jag... Är det en sten? Alltså vi kommer att bryta benen. Vi kommer att bryta benen typ. Yes, jag får det här på film. Smile åt kameran. Ja. YouTube nästa. Hallin, jag filmar det. Oj, oj. Nej, nej. Oj, hur ska jag komma ner med här då? Jag kommer ju dö. Om jag sätter mig ner, tror du det går då? Okej, jag prövar. Okej. Jag kommer upp och... Shit! Bär om. Skidorna skulle gå av. Klarar det. Shit! Va? Oj, kan jag se på Tina typ? Där bor vår lärare. Jag vet inte. Jag kunde stanna och åka in i dig. Ska vi upp för? Eller vadå? Går spåret runt så vi ska upp igen? Hallå, spåret försvinner här. Nej, det går dit bort. Va? Det går ju dit bort spåret. Okej, ner från backen. Åh, hej och hå. Men bara så du vet så filmar jag fortfarande, säg ingenting pinsamt. Jag filmar din rumpa. Du kommer bli känd på YouTube för det står ju ner på tröjan. Känner du vad det luktar? Nej. Det kanske var jag som luktade. Nej, det kan vi inte göra. Vi åker precis som hon sa. Shit. Va? Vet inte. Han är så där va. Vill man? Ja, det här går bra det. Åh hej. Va? Är det
är det Tinas hundar som skäller på oss. Oh shit! Jag glider bakåt! Jag glider ju! Alltså, jag har ju bara en hand. Alltså. Pinsamt, jag måste gå. Nu. Nej, nu ger jag mig med det här. Nu ger jag mig. Säg hej då.